Hey! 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 Välkommen till round 2. Round 2. Vill ni höra ställningen? Ja. På delad första plats har vi Ludde och Pim på 400 poäng var. Ja. På andra plats Siri med minus 200. Så himla oförtjänt. Tredje plats Linus minus 400. Och då kommer det där. Fjärde platsen är delad mellan Jesper och Niklas på minus 500. Toba minus 900. Glenna minus 1100. Och Tommy ligger sist på minus 2100. Där finns alla möjligheter att komma ikapp. Ja, nu är det ju summor. Jag har en fråga. Ja. Vilka av oss har faktiskt plockat poäng? De som har plus alltså. Nej. Nej, men så har Klart. Klart. De som har plus också. De som har plus i mitt. Ja. Tommy har ju svarat rätt. Två gånger. Puss Matilda! Tobbe! Matilda! Alla. Ludde har ju svarat rätt. Ja. Glenn har svarat rätt. Lumpan. Siri har svarat Lumpa. Rätt. Niklas har svarat rätt och Pim har svarat rätt. Så det är egentligen bara Linus och Jesper som inte har svarat rätt. Shame. Okay. Och ändå ligger upp tredje. Vad hänt med kameran? Det är som jag spelade på hockey med några kompisar. Det var 7 pers. Och en kille kamera. Från trea genom att autofolda. Han var som däckade. Ja. Och de bara, han foldar varje. Så alltså, vi andra var så dåliga så att vi inte kunde slå. Skuggan ifrån ljuset dödar. Det går inte att se typ. Då är man bra på det. Nej, då blir det svimmörkt. Så kan jag på det. Då är man dålig på liksom. Det är väl att solljuset har försvunnit. Ja, det lär ju vara det. Solen men då kanske försvann. Du kan sätta den i kanten. Sätt den i fönstret. Himlen blev svart. Atom, ja, men vi ska inte ha den öppen nu. Har du hört den? Nej, vi vill inte se svaret. Nu har jag. Det är samma. Från plattan Gryningstid. Jävligt bra platta, Linus. Gillar du Mimikry? Ja, en del. Det är svinbra Mimikry. Det är en jättebra. Det är en bra Pokémon. Ska jag säga så här? Mimikry är den bästa Pokémonen. Kan de trycka på power på den där? Ny grej till podcast-segment. Pokémon eller punkband? Pokémon. Okej, funkar det bra? Det är min absoluta favoritgrupp. Det var Wanted, Dead or Alive. Det var ju det. Nej. Det var lite var tippa. Bra låt. Gunna. Sitting on top of a mountain. Peter. När är det vi räknar med att vi har samkvän utan jobb? När kan till exempel Maria komma hit? Åtta. Åtta snåret framåt. Mm. Sam, jag bara samkväm utan jobb. Det är de som jobbar idag. Okej, men jag hade ju din Anton Jonta också. Så. Ja. Vi är tillbaka. Kör igång den. Ska Anders dra snabbt igenom vad vi har för poäng? Det gjorde han. Ja, men Simon frågade i chatten igen så att för tydlighetens skull. Ja, för det var nog det jag var ute i så fall. Det är två pers som leder. Ludde och Pim på plus 400. De är enda som ligger plus. Andra plats Siri minus 200, Linus minus 400, Jesper och Niklas minus 500, Tobbe minus 900, Glenn minus 1100 och Tommy minus 2100. Eftersom vi är lite sena nu, då antar jag att jag får bara gilla läget nu. Min snus som håller på att ramla ner. Ja, det är bara gilla läget. Vem väljer första kategorin? Ska chatten bestämma vem som väljer igen då? Tobbe den som Tobbe leder. Tobbe var väl den som ligger sist. Ja, det ligger sist. Nej, Tobbe, det är Tommy. Ja, men det är du. Ja, det är Tommy. Blubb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 lub
Det är Tommy som gör som Nathan Davis. Det är Tommy. Så Tommy får börja igen. Ska jag läsa kategorierna igen? Ja. Ska jag ta för dem? Ja, då har vi det här. Regnbågens alla färger. Bollen är rund. Krävlig. Historiskt inkorrekt och 2010. 2010. De är 5-5. 800. Jag vill att bollen är rund. Bara FIFA 19. I get not down. 2010. 800 poäng. Kommer här. Yes. 10 jävla år sedan. Stämmer. Ja! Alltså det är helt sjukt. Det är inte kul. Ja. Det, alla låter som börjar så där kampin. De är ju inte musik liksom. 200% av din poäng precis. Ska du locka oss 400 när det är 800. Det är inte kul. Nej. Det är inte kul. Pim väljer kategori. Ja. Det där är definitionen av salty. Herregud.
Jag vill veta vad historiskt inkorrekt är, så jag väljer historiskt inkorrekt 200. Ja, då ska vi se vad det är. Spännande. Bioshock Infinite. Nej, det är klart inte. För den är med där också. Är det så? Nej, den är, nej Ludde var den mest på tur. 100% är den med i DLC. Det är Bioshock. Nej, det är 100% Bioshock. Ja, men, jo, det är Bioshock Infinite, men det är Bioshock. Men då är den ju med i DLC. Tidigare har vi accepterat bara... Men jag tycker inte det är det. Jag tycker nog att Glenn ska få det. Nej, nej, gud, det är helt... Jag tycker sant. Jag går med på... Jag går med på... Det är stor skillnad. Jag går med på att vi delar på poängen. Jag tycker poäng till Ludde, inte minus poäng till Glenn. Nej, men... Kan vi inte dela på poängen bara? 100-100. Ja, precis. 100-100, okej. Okej, nu får man fejla. Det var jävla abrovink. När man svarar fel får man poäng. Nu är vi flexibla med hur hjälper. Nu är det nya regler. Det har vi förut. Nu har vi nya regler till det. Nu ska jag bara svara fel och jag ska bara ska Ludde och Glenn säga samtidigt vad nästa är. Ja, så vem får säga vad ni säger samtidigt? Okej, okay. Men då innebär att ni får komma överens om vad ni ska ha nästa. Ja, eller hur? Inte du och Fredrik Lindström från samma stad. Nej, det är om du väljer kategori, om du väljer kategori så väljer jag siffra. Kräldjur 200. Kräldjur 200. Fan vad bra. Det här händer aldrig igen, för då flippar jag bort. Fan vad vi är bra redo på väg in i 80-spelsegmentet sen. Kräljur 200. Den ska tillbaka sen. Här. Niklas! Niklas! Snyggt, Niklas. Där har man spelat det. Så jävla bra låt det där. Ja! Helvete! Niklas, vill du på den? Skulle du väntat lite bara för... Jag har aldrig spelat Turtles in Time. Nej, men för det. Jag har bara spelat Nyshield, jag vet. Men det är så jobbigt att du måste spela igenom hela Turtles 1 innan. Och två, och två och tre. Tvåan har klart. Ja, men de är det låter annars som ett streamingläge för dig och mig. Eller Super Metroid. Det kommer fortsätta. Det kommer. Niklas! Nej, förlåt. Det är jag. Jag vill ha bollen i rum 200. FIFA 17. FIFA 17. 16 tar jag. Först en tur på. Jag älskar om det skulle vara så. Yeah. Niklas! Mega Man 3. Niklas! Niklas, bra. Vad heter det? Fan, vad heter det? Niklas Borsen. International Soccer. Nej, vad fan. Helvete, vad heter det? Näst World Cup. Minus 200, minus 200 plus 200. Ni är med på att det var det jag menade. Ja, jag inte kunde komma på det. Jag var med att jag inte kunde komma på det. Det finns ett annat spel på NES som heter International Soccer också, tror jag. Ja, det är PES. Det är gamla PES. Ja, men det är inte på NES, va? Jag tänkte att det är PES. Jag tänkte att River City Girls innan så är det runda boll. Legacy. River City Ransom. Precis. Men River City Girls har Jespers. River City Ransom heter något annat i Sverige. Street Gangs. Street Gangs. Du är nästa, Tobbe. Över den. Regnbågens alla färg 200. Ska vi tjäna på allt? Ja. Gör ni rätt i. Brun. Här hjälper det om ni vet vilka färger regnbågen faktiskt har. Det är inte brun. Rogbiv! Ja, faktiskt. Va? Ja, okay. Tack väl. Ja, snyggt. Gul. Bra, Ludde. 2010, 1000. Nej, det ska jag. Nej, jag tar Tommy ur hans val. Ja, det är men. Får du svara? 2010, 1000. Får jag bara komma? Kategorin är 2010. Ja. Jag skulle vilja lämna tillbaka min 100 poäng till Ludde för att Bioshock Infinite släpptes faktiskt. Absolut inte 2010. Ah. Så, ja. Fan, sportsmanship. Ja. Tack. Okej, okay, här kommer 1000 poäng 2010. Jesper! Vad gör du med då? Fel. Fan! Ja. Och 1000 poäng! Det känns som en Eurotechno bakgrund av Dr. Moody. Det känns som vilket spel som helst som sätter sig i 2010. Det är det!
spelat det här. Det här är Vanquish. Vanquish! Oh! Oh! Damn it! Åh, vi älskar Vanquish, det är världens bästa spel! Mitt favoritspel! Fan vad skämmigt! Ja, okej. Kolla, klicka in chatten. Ska jag ha dem Vanquish? Vanquish, annars är jag besviken på honom. Vanquish. Nej, men Sefos Karl ska göra Street Gans. Tommy, du fortsätter välja. Okej. Det var inte Street Gans. 2010-600. Ja. Jävlar. Helvete. Jäklar. Vad fan ska Tommy. Ivy Kiwi. Ja. Nej. Nej, vad är det? Det var det jag tänkte på. Ja. Kommer 2010. Var det 600 där? Ja, alltså, Ivy the Kiwi. Det låter som Ivy. Ja, det här har jag spelat. Ja, du spelar jävligt många spel också. Är det ett spel något år? Är det ett spel som Niklas spelat och Tobbe streamade? Ja. Och ingen minns det. Du, säger du på The Kirby's Epic Yarn. Ja, det var ett Wii-spel i alla fall. Det är mitt typ Wii-spel det året. Du fortsätter välja att ta bort. Okej, 2010-400. Kommer inte Dark Souls typ 2010? Jo. Nej, jag spelade inte dem. 2010 eller 11. Nej, det är 2010. Jag tänkte säga Lost Jigs. Gissar du nu? Kanske, säger du. Nej, jag gissar på Sly Cooper. Typ det tredje. Jag läser av Anders ansikte. Skulle i så fall vara det fjärde. Det här är alltså Just Cause 2. Jaha. Ja, det är lite det som... No More Heroes. Det är så många timmar i det. För vi tar tillbaka No More Heroes, för fan. Jag tänkte faktiskt specifikt på dig när jag valde. Ja. Nästa! Då är det fortfarande, vem var det? Tommy, fortfarande. 2010-200. Tommy! Ja. Super Mario Galaxy 2! Ja! Stämmer! Jävlar! Du har redan tagit Super Mario Galaxy en gång. Jag är där! Shit! Då är Tommy! Ja, jag är där! Regnbå... Nej! Nej, kräldjur! 1000! 1000! Fy fan, vilket jävla mord det där! Kräldjur 1000! Gissa fel nu, Pim. Niklas? Ja. Jag tror Glenn var före med handen i alla fall. Ja, vad kan Glenn börja säga sitt namn? Ja. Förlåt. Glenn. Super Paper Mario. Nej, det är fel. Undertale. 1000 poäng, Niklas. Vad var det? Jag har lyssnat på er kanske 500 Niklas, gånger. Niklas, Glenn, du måste börja tänka på vad det är. Nej, det måste vara svårt. Det är ett kräldjur då. Elfis. Men då är inte Mario ett kräldjur. Finns det sköldpadd med det? Ja, bra. Nu är vi på plus, va? Det ser ut när du ligger på plus, ja. Det är jäkligt mycket där. Säg inte vem som leder då. Det är Niklas. Du är kräldjur 400. Kräldjur 400. Kommer här. Du fick minus 1000. Soundshore. Åh! Åh gud, det här är med. Jag vet inte vilket av dem det är. Tänk på kategorin. Vad är kategorin? Kräljud. Så. Ja, men vi vill gissa. Åh nej! Jesper! Ja? Lero? Nej. Nej, det är inte så. 400 var det va? Jag vet inte, det här kan ju så väl. Det låter inte så här. Tommy! Gex! Nej. Okej. Jag kör lite vidare där. Pim räcker upp handen. Metal Gear.
Tänkte att det ska. Kräldjur. Ja, det är det. Det är det. Yes! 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 Men vad har det med kräldjur att göra? Snake. Ja! Ja, ordvits. Det är under titeln till spel. Ja, det är det vi ska säga det här va. Metal Gear 2, Solid Snake. Ja. Pim. Pimbelly. Okej, historiskt inkorrekt 400. Coming right up. Vart är den? Där, 400. Trycker jag på till, så. Jag bedömde att Pim var först. Jag såg ni räkna tipsen Pim. Samma kategori 600. Åh, oh, fast att säga samma kategori. Lite fast riktiga hjärtan. Okej, Magnus här är snabbt. Jag vill nu. Nej, inte det jag trodde först. Det är lite svårt att dela. Fan vad jag suger på plus. Du ligger plus i alla fall. Jag gillar det. Ja, det låter väldigt mycket som ett spel fast jag förstår inte vad det skulle ha med för att göra. Nej, jag tror att det är det. Chansa? Nej. Inga chansningar? Nej. Är det We Happy Few? Ah, okej. Tyckte det som Fire, men det har ingenting med historia att göra. Jag tyckte det lät som Device 6. Vilket gör, eller vilket funkar för att de spelar rätt samma stil i mycket. Ja, verkligen. Ja. Samma kategori, 800. Fan vad jag har svalt mycket snus nu. Generiskt alltså. Det här skulle jag ta. Saboteur? Nej. Den är inte historiskt inkorrekt. Nu spelar det riktigt. Ja, fast det exakt så det. Exakt så jag gjorde i spelet. Va? Det går inte att svacka. Jo. Inga gissningar? Nej. Det är Resistance, Fall of Man. Ja, okay. Jag vill bara lägga till en grej. Du sa Magnus Herrenstam. Det är ju mer Adam Alsing. Jeppe, jag tar det. Ja. Har det allsing lätt, Jeppe, det? Jag bröstar. När ja, får han då? Efter Magnus Herrenstam. Det är Pim fortsatte det sen. Ja. Ja. Nej, det var väl duppet. Nej, då byter jag. Man får pluspoäng om man kan hjälpa att domarna öppnar den här. Färger 400. Inte det är tänderna. Inte tänderna. Nej. Nej. Det får man inte. Nej. Varför får man inte det? För du inte har försäkring. Är vi med? Regnbågens alla färger 400. Oj, oj, oj. Kirby Epic Yarn såklart. Nu fattar jag inte. Tobbe. Mega Man. Ja. Blå! Blå blommar. Ja, jag lägger med S till och med. Jag gissar ju på Mega Man. Vilket du ska få 5 poäng för varje färg. Tobbe väljer kategori. 600. Samma kategori. Det blir totalt 50. Regnbågens alla färger 600, det kommer här. Det gör det. Alldeles strax. Tobbe! Tobbe är först. Yoshi's Island. Jajamän. Vad är det? 600, eller hur? Ja, bra. Fortfarande har vi skrivit mest på dig. Det kommer ju komma lila snart. Nu är vi svårt nu. Men, du väljer kategori. Indigo. Regnbågens alla färger 800. Oj, i ordning. Ja, jag är inte så säker på den här. Som då är det från de här. Det har varit spot on. Det är samma bas.
Meat Boy. Jag valde ju också bitversionen på att göra en liten. Röd! samma kategori tusen. Ja, 1000. Det var min sista kategori. Har han sagt? Ah, sorry. Jag vill lyssna på honom. Jag plockar färgerna direkt. Jag lyssnar inte på det. Ludde är bäst på färgen. Linus! Ja. Spyro! Hjälp du! Lilla! Linus! Jag vet inte vad det är. Jag tror bara såhär. Det finns en färg. Sista färgen måste vara lila. Fucking purple. Ja. Fucking purple. Du lägger nu minus 200 bara, Linus. Fuck. Yes, jag är tillbaka till det jag var innan. Du väljer kategoris. Vad är kvar nu då? Vi tar upp historiskt inkorrekt 1000. Ja. Spännande. Mm-hmm. Det finns bara generiskt Resistance för övrigt. Jag försökte hitta någonting som låter som Resistance. Ah, nej, det har ingen ljudmatta. Eller Resistance är generiskt. Varför kan du det? Historiskt inkorrekt. Pim? Jag kan inte gissa. Vampyr? Pim. Nej. Yes! Du tog min gissning. Jag tänkte vara helt enkelt. Har ju spelat där. Jesper? Ja. Jesper? Dishonored? Nej. Fan! Bra gissning. Ja. Hade lätt kunnat vara Dishonored. Jag hade definitivt kunnat vara Dishonored. Ja, eller hur? Kino och genren, det har en viss feeling musiken liksom. Lyssna på en del sån här musik när man har spelat Vampire och rollspel liksom. Ah. Alltså bakgrundsmusik. Åh oh, gud, jag är så fan. Du! Det här är The Order 1886. Ah. Också väldigt spel. Jag gillar det. Det är inte Large titel PS4. Som minns någonting från spelet. Ja, Large titel PS4. Ja, det var det nog. The Order. The Order. Det var inte Large titel. Det var så här. Kommer det PS4? PS4 var inte så här. Coffee Stain, var det inte det? Det kom ju en tvåa. Jag tror det var Linus som svarade rätt senast, om jag inte missade. Ja, det var det. Lina. Linus, vad är det? Då tar vi... Ja, men vi tar bollen runt 400. 400 bollen runt. FIFA 16. FIFA är inte med. Ja, okej. Trist. Resident Evil. Jajamän! Ja! Vi kan lyssna lite på det här. Det här är så bra. Det behöver inte bara vara fotboll, hörni nu. Det är helt otroligt. Det är så jävla bra. Typ aldrig spelar Det kommer en remake. Då vill jag ha bollen runt 800. PS5 release titel. Call of the Physics. Ge mig. Fucka ur. Oj. Bollen runt 800. Okej, här kommer en chansning. Ja. Här kommer en chansning med en förklaring. Ja. Jag kollar på den jävla idiot som klagar i chatten. Men okej. Nej, jag skulle säga att det där låter typ som Mega Drive-chippet, men jag tror att det är typ Amiga-ljudchippet som är väldigt likt. Ja. Och då säger jag Speedball. Nej, fel. Det hade varit sjukt. Säg Pinball Fantasy nu, Tommy. Nej, jag vågar. Det är Ludde vi har just nu. Nej. Jag vet vad det inte är. Det händer inte så mycket mer. Det är ett gammalt DOS-spel. Marble Madness. Du var ju inne på rätt spår där. Marble Madness. Men det är rätt, alltså, jag bara spelar Marble Madness på NES och det låter inte så. Nej. Jag kan säga så här, Marble Madness på
Megadrive låter... Det är korrekt, Askar, men det är okej. För det är helt extremt uruset på Megadrive. Klart på att vi hade lite chattinteraktion just nu, men det är för att vi kör en quiz här. Ja, vi ser inte chatten, vi får inte kolla på chatten. Nedstängd. Exakt, det är nedstängt, vi kör en musikquiz här. Men snart. Vi kör en musikquiz här, för fan. Okej, kräldjur 800. Yes! De som står skriker vid fotbollsplanen. Varför pratar han inte med publiken? Kräldjur 800. Säg något! Säg något! Säg något! Säg något! Tommy! Donkey Kong! Country! King K. Rool! Ja, okej, där får du det. Det är från Super Smash Bros. Ultimate, det är det. Ja, det är ju den. Det är samma. Poäng. 800 plus roll. Vaskade poäng i Tommys hav av minus. Var det runt 600? Var det runt 600? Åh, oh, herregud. Åh, oh, jag gillar. Linus! Ja. Super Monkey Ball! Ja, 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 ja. Jag har inte ens spelat, men det var apor och bollar. Så jag gissade. Ja, så fan! Det är det som är det. Men det för, vi tar kräldjur 600. Kräldjur 600. Och 1000 till slutet. Det här är inte det. Alltså, här blev det någon jävla Leicester live chat. Vad hade vi? Kräldjur 600, va? Ja. Ja. Baltoads. Fel. Men skulle jag tänka också. Tänkte jag också. Det är det jag tänkte också. Väldigt många spel är det så här. Känner jag verkligen igen det här? Eller bara härmar den genre? Det här är ju genremusik. Ja, men precis. Ja, det är mycket 80-talstecknat. Ja. Vad har vi mer för kräldjur då? Ja, det är till exempel inte kräver. Ja, grådig kräver väl? Det är sköldpaddor kräver. Är det snake? Är sköldpaddor kräver? Enda pandorna som är kräver sen. Nej, jag ska inte säga. Men är frågan nu? Ja. Är, alltså... Snake, rattle and roll. Fel. Nej. Jag vet inte. Nej, men... Jag är inte rolig. Det här är... Det är Gex. Gex! Oh. Men jag, oh my god! Jag gissade ju Gex nyss! Jag är besviken över att Rango till Wii inte var med. Det kommer bollen med runt 1000. Bollen med runt 1000. Riktig motherfucker också. Det är ju oskrivet. Ja, ja. Det finns inte så jävla många bollar i spel. Jag tänkte, innan jag hörde låten. Innan jag hörde låten tänkte jag att jag skulle gissa på Mario Strikers Charge. Jag tror jag kan ha det här innan. Det var ingen bra låt. Kan man inte säga. Det är riktigt. Det ger bort dina bästa tips. Ska jag vara lite rolig i lite ledtrådar då? Ja, ja. Släpp på PlayStation. Ja, PlayStation. Svensk utveck. Jesper! Jesper. Kul att vara. Jajamän! Tusen poäng. Roll kan away. Kan du ta det där? Det var ju i USA. Roll away i USA. Det bytte namn. Det vet jag faktiskt inte. Är det någon som spelat det? Då är vi tillbaka chatten. Ja. Är det någon här som minns, som är liksom från tillbaka på gameplay-tiden, som minns Larkot? Ja. Han var medlem. Han, det gör inget, Askan. Han pitchade ju att han skulle göra ett inslag om Kula World. Det här är om spel på syra, men han har också gjort YouTube-videor där han spelar Kula World på syra, vet jag, back in the day. Han är en väldigt unik människa. Han är fortfarande en närvaro i Lund med om dig. Jag tror att det kostar svinmycket. Han var en person. Det är så här, han finns inte så många poppar upp på jobbet. Jag kommer behöva lite tid att räkna här. Fysiskt. Ja. Ja. Alltså. Ja. Men då ska vi till stress då. Vi ska väl spela vi kan väl spela första vändan Drawful. Då är jag inte med. Nej, inte första. Du ska räkna poäng nu eller? Ja. Ska vi spela Drawful då? Ja. Vad helvete vad jag ska så. Då tar vi en paus till så kommer vi tillbaka med Drawful snart.
Linus! Kai Forell! Hörrni! Hörrni! Spelmusik Jeopardy, ja. Final score. Jag börjar i botten. Ja. Allra sämst. Glöm. 2900 minus. Oj! Jag trodde det. Va? Trodde skulle bli. På sjunde plats Tommy. 2500 minus. Sjätte plats Jesper. 1900 minus. Femte plats Siri. Minus 200. Oj, vad gatt. Det var en golf of difference. Fjärde plats Linus. Nej! 400. Jag tror det skulle vara topp 3. Tredje plats delad mellan Niklas och Ludde på 500 plus. Vänta, va? Andra plats. Eller ska jag ta först? Ja. Det är 100 poäng som skiljer mellan första och andra plats. Men regerande mästare har försvarat titeln. Tobbe vinner på 1100 poäng. Nej! 3 av 3! 3 av fucking 3! Men det betyder det att jag kom tvåa? Du kom tvåa, Pim. Okej, jag är nöjd med det. Jag är topp 3. Jag tror att jag låg minus 1500.